Ja, men hej och varmt välkomna ska ni vara till O-ringen TV avsnitt 28 eller någonting är vi säkert på, jag vet inte riktigt, men någonstans där ish. Idag ska vi snacka om lite vägvalsorientering tänkte jag, och jag har lagt ett vägval som jag tycker ser ganska kul ut. Och den här veckan så tänkte jag att vi skulle kolla teoretiskt på det då, och sen nästa vecka ska vi faktiskt ge oss ut och testa det i praktiken också. Så det blir kul att faktiskt se, för när jag sitter och kollar på det här vägvalet så har jag en idé om vad jag tror är det bästa vägvalet för mig och allmänt bästa vägvalet kanske. Och sen, men det ska också bli spännande att testa det i praktiken och se om det stämmer överens också. För det är mycket som går in när man väljer, man måste väga in många faktorer när man väljer ett vägval naturligtvis, och det är inte så att ett vägval är bäst för alla heller, utan det kommer ju variera från person till person. Men jag tänkte försöka ge lite allmänna tips också, bara vad just för den här typen av vägval vad man ska tänka på då, och det blir lite allmänna tips också, men nu ska jag sluta svamla. Jag tycker vi kastar oss in i det här vägvalet och ser vad vi har för någonting. Ja, men om vi tar och börjar kika på den här sträckan så har vi kontroll nummer 1 här nere, och vi ska ta oss från den upp till kontroll nummer 2 här uppe då. Så det är den riktningen vi springer åt. Och då skulle jag säga att det finns 3 olika typer av vägval. Vi kan gå på det här rakt på vägvalet, eller så kan vi gå på vänstervägvalet, och då har jag gjort 2 varianter av den, och sen högervägvalet som jag också har gjort 2 varianter av då. Och jag skulle säga att det är klart sämre att springa vänstervägvalet. Det är vad jag tror i alla fall. Eller klart sämre, men det är nog ett sämre vägval tror jag. Och sen så tror jag att högervägvalet här är ett väldigt bra alternativ, och jag tror också att rakt på är ett väldigt bra alternativ. Men jag skulle också säga att det varierar från person till person, och här så kommer väl det första in då, hur orienteringssäker du är. Om du är väldigt orienteringssäker och kan hålla god hastighet eller hög hastighet, god hastighet. Vad är en god hastighet? Jag vet inte. Men en hög hastighet. Om du kan hålla en hög hastighet i din orientering, så tror jag att det är väldigt bra att springa rakt på, för det är ju väldigt fint uppe på den här höjden, brukar vara på upplandshöjder, så jag tror att det kommer vara väldigt fint uppe på den här höjden, och här kan du bränna på rätt så snabbt om du klarar att hålla uppe din orientering samtidigt. Om du är mer osäker i din orientering, då kan det nog vara klart bättre att välja ett av runtvägvalen, och jag tror nog att höger där är det jag tippar är det bättre där då. Och varför tippar jag att det högra är bäst? Jag kan ju börja med att bara berätta, för det här är en liten grej som jag brukar använda som ett knep, och jag tror att många banläggare använder det här som ett knep. Just den här utgången ser inte jättebra ut höger, medan den här utgången ser ju jättefin ut. Du har ju en fin gulmossa här, och sen ut på stigen, för stigen här, och sen kan du antingen välja att springa runt här. Du kan ju hålla ganska god hastighet hela vägen bort hit då, och samma på den här då, och sen upp här då. Ja, här är kanske inte lika snabbt då, men det är ett litet knep man kan använda faktiskt, för att det ser dåligt ut att springa den här vägen, och du vill liksom inte ut på det här lite grann, känns det som, för att det är som en liten buckla där i början som blir väldigt jobbig, och det är ett vanliga knep man kan använda sig av just för att det tar emot lite att springa det hållet. Det är lätt att om man inte har planerat sin sträcka innan man kommer till den här kontrollen här nere då, att man då ger sig ut på det som ser lättast ut från början. Och i det här fallet så är det ju faktiskt det här vänstervägvalet då, vilket jag tror är ett sämre vägval, men kanske vi får se när vi testar också. Så därför brukar jag också börja med att tänka på hur vill jag tackla den här kontrollen från, så att man börjar bakifrån och titta på, här har vi den kontrollen jag ska till, vilket håll vill jag tackla den här kontrollen från. Jag vill ju kanske inte komma från ett håll där det är extremt tekniskt från, så att jag måste verkligen, så att det blir hög risk att jag bommar den, eller att jag måste sakta ner väldigt mycket. Jag vill ju göra kontrolltagningen väldigt enkel för mig. Det har vi pratat om i tidigare avsnitt, så har vi pratat om det, och det kommer igen lite grann här när man väljer sitt vägval då, att man verkligen då väljer ett vägval som är ett vägval man kan hantera själv också. Så titta från slutet, varifrån vill jag tackla den här kontrollen? Och när vi tittar på den här kontrollen så skulle jag säga att du vill inte tackla den från det här hållet, för du har liksom en sluttning här med massa sten och branter, och det är ganska mycket skit här som kan försvåra kontrolltagningen, speciellt om man kommer från den här punkten här.
Det kanske är lite bättre om du kommer från det här hållet. Då kan du få en bättre ingång till kontrollen. Men just den här kan det bli lite lurigt för att du har den här lilla biten upp. Du har branter, du har stenar. Det kommer att vara fysiskt svårt att ta sig upp där. Men utöver att vara fysiskt svårt så kommer det också vara tekniskt svårt. Så när du kommer upp här så måste du faktiskt veta vart du är någonstans för att kunna ta kontrollen på ett bra sätt. Annars är risken att du glider iväg någonstans och bommar kontrollen. Så det är inte jättebra ingång från det hållet. Men här är ju jättefin utgång. Så det kanske kan lura ut dig på det vänstervägvalet då. Så tänk på det när du väljer ditt vägval, att ta inte bara det första bästa så att säga, utan se över hela sträckan och planera i förväg så att du verkligen har tittat på hela sträckan och inte bara på starten. För annars kanske du faller i en sån där liten barniga fälla. Men om vi då går till högervägvalet, som jag faktiskt tror är det bästa runtvägvalet. Om man bortser från det här starten, du får forcera igenom det här lilla skitet i början då för att ta dig ut på den här stigen. Men sen har du ju väldigt fint här, stig hela vägen runt här och sen så upp. Så ser det i alla fall på kartan ut att vara väldigt, väldigt fint och löpbart tycker jag. Och du har inte lika mycket detaljer som på det här raktvägvalet. Har vi ju extremt mycket detaljer, eller extremt mycket, men vi har mycket detaljer hela vägen där att läsa på. Medans på det här högervägvalet så kan du sålla bort det lite grann. Och här ser du att det är mycket färre detaljer och större detaljer som man kan använda sig av för att orientera sig in. Och det kommer att göra din kontrolltagning lättare. Dessutom ska jag säga någonting om längden här. Nu måste jag själv titta in de här längderna. Jag kommer inte ihåg dem bara så här på rak arm. Så vi kikar på vad vi har för längder på de här sträckorna då. Nu ska vi se. Jo, så att om vi börjar med att titta på rakt på-vägvalet här då, så har vi 753 meter har vi. Och sen så har vi med runt höger längst bort då är 854 meter. Så det är det är ju precis 101 meter längre då, medan vi har det här vänstervägvalet då som är 897 meter. Så det är ju till och med nästan 150 meter längre än rakt på. Så det längsta vägvalet är ju det runt vänster då. Och sen det runt höger där är snäppet kortare då. Och sen så har vi de här mellanvägvalen som vi har på 828 meter. Och det här på 813. Så då är ju det lite granna vänster är lite kortare än det som är lite granna runt höger där då. Och det hintar ju också om att kanske det här vänstervägvalet, i alla fall det är långt runt vänster, inte är så bra. Även om du får väldigt bra väg hela vägen bort hit, så kommer det bli ett långt vägval och sen dåligt här och sen så ganska så osäker ingång. Du måste vara noggrann upp i den här sluttningen och antagligen kommer det att kosta dig tid då. Och sen det här halvrunt långt vänster, det är också väldigt fint fram hit, och sen så är det kanske inte jättebra upp här, men sen så är det ganska bra mot slutet då. Så jag ska inte förkasta det vägvalet. Jag tror att det fortfarande kan vara ett tänkbart alternativ. Frågan om hur det står sig mot det halvrunt höger, det återstår väl att se. Men ja, jag tror att det kanske är ett tänkbart alternativ också. Men man kan också tänka på när man har såna här, när man springer under branter och det är sån här blockterräng, man ser ju att här kommer det att vara ganska så dåligt. För att men dels för blockterrängen, och sen så brukar det alltid vara lite bushigare just under branter och så också. Så jag misstänker att det kan vara ganska så dåligt hela vägen från att vi lämnar, men stigen slutar väl här någonstans kanske, och sen hela vägen härifrån upp här, och sen jag vet inte om det framgår på skärmen här, men här har vi lite sån här blockstensterräng också. Så det är hela vägen upp hit då. Så den här biten kommer att vara ganska så dålig. Så det är just den då som blir kritiskt för det vägvalet då. Ja, och vilket ska man välja av de här två här då? Det kan man kika på lite grann. Det här kortare vägvalet skulle jag säga är bättre, men just för att det är kortare. Medans men det som går lite längre runt där då,
Jag skulle inte säga att det är orienteringsmässigt mycket bättre. Du får lite mindre klättring, vilket kan vara bra. Lite mer stig, vilket kan vara bra. Men det blir också lite längre, så att... Ja, jag kan inte säga på rak arm så här vilket som är det bästa. Jag skulle tippa på att det som är lite kortare är bättre just för att det är kortare. Men om du är mer trygg med att springa stig och så, då kan det faktiskt vara bättre att springa det långt runt höger där också. Så om jag bara får ranka de här nu då för att sammanfatta lite. Så vad jag tror är bäst för en medelorienterare, någon som inte är... Någon som är duktig på att orientera men kanske inte liksom expert då skulle jag nog säga att det här svagt runt höger kommer vara bäst. Och sen så nummer 2 skulle jag säga är rakt på. Nummer 3 skulle jag säga är långt runt höger. Och sen skulle jag säga att nummer 4 kommer vara här. Det är lite grann vänster. Och sen så det sämsta vägvalet långt runt vänster då. Så det är mina teorier då. Och om vi bara får sammanfatta här vad man ska tänka på när man springer det här vägvalet. Att börja med att kolla här uppe. Hur vill jag tackla den här kontrollen? Ska jag börja med att ta den från höger? Ska jag börja med att ta den från vänster? Eller ska jag börja med att ta den rakt på? Vilket håll vill jag komma in till kontrollen från? Och när vi har bestämt oss för det, ja men då kollar vi på hela sträckan. Är det tänkbart att komma från vänster? Ja, det är väldigt fint att komma från vänster. Är det tänkbart att komma från höger? Ja, det är också bra att komma från höger. Det är lite sämre att gå ut här då, så det är någonting att tänka på. Och hur är det att komma rakt på? Jo, det kommer vara detaljerat. Och känner jag mig trygg med att kunna hantera den typen av detaljerad terräng i tillräckligt hög hastighet för att jag inte ska tappa jämför mot det. Hur ser resten av banan ut? Vill jag ta mig tid att springa på lite stig så att jag kan börja planera kommande sträckor? Eller bara få vila huvudet lite grann? Nej, men så nästa vecka tar vi och testar det här vägvalet. Det blir ju, jag tycker att det blir superspännande. Jag får se om mina teorier här nu då håller upp mot vad jag sagt då. Jag tänker också att vi kör ut en liten Insta-story. Så håll utkik på Instagram. Så kan ni också gå in och rösta på vad ni tror är de bästa vägvalen just för den här sträckan då. Och om ni vill så får ni jättegärna också skicka in ett eget alternativ om ni tror att ni vet något annat vägval på den här sträckan som är bättre. Så får ni jättegärna rita in det då. Så håll utkik på Instagram för det, så ja, ses vi nästa vecka klockan 6 då som vanligt. Och ja, om ni inte vill missa det så klicka på subscribe-knappen, tryck på tumme upp och så vidare. Annars får ni ha det så fantastiskt fint och sköt om er. Ha det bra tills dess. Hej då!